I världens utvecklingsländer dör det en kvinna varje minut året om på grund av komplikationer under graviditet eller förlossning. Det är 1500 kvinnor om dagen. Här i Kambodja, där mödradödligheten är som störst i Sydostasien, här dör det 5 kvinnor varje dag. In Cambodia, most of the women, 80%, still deliver at home. The risk of who deliver the baby at home high is up to 50% of dying. Här bor Song Nhet. Hon är 28 år och hon bor tillsammans med sin familj. De är 8 personer. Vilken dag som helst så ska hon föda sitt första barn, som hon är jättestolt över. Men hon är också oerhört rädd. När en kvinna ska föda barn ute på landsbygden i Kambodja, då kan det se ut så här. Hon föder barn på ett sånt här golv. Man lägger några trasor bara som skydd. När barnet kommer ut så skär man av navelsträngen med en sån här pinne. Det är en bambupinne som är delad till hälften och den är sylvass. Dock är det väldigt farligt för att det finns bakterier och det kan ge barnet infektion. Det kan också ge mamman infektioner. När barnet sedan har kommit ut så måste man vara säker på att moderkaka och allting har kommit ut ur mamman. Och för att vara helt säker på det så stoppar de in handen och drar ut moderkakan. Och det är en oerhört stor risk för kvinnan att få livshotande infektioner. Ja, nu befinner vi oss i en liten by som heter Tradait som ligger i centrala Kambodja. Och här idag så är det en outreach heter det. Det är sköterskor som kommer hit för att ge gravida kvinnor vaccination och vitaminer för att bland annat kunna vara starkare under deras graviditet. Och det här är någonting som händer under UNICEFs initiativ. UNICEF tillsammans med deras lokala partners startar och driver även hälsocenter runt om i Kambodja. Här finns resurser för en säkrare förlossning. Men fortfarande är vägen lång för de flesta gravida kvinnor runt om i Kambodja. För hälften av de kvinnor som dör i samband med förlossning förblöder till döds. Mödradödligheten drabbar ju också barnen. Så den här lilla blyga flickan, hon är 2 år, hon heter Kina. Hon förlorade sin mamma när hon förlöstes med kejsarsnitt. Det blev komplikationer och hon fick en infektion och dog efter det. Pappan, han stack när mamman dog och drog till en annan by och gifte om sig. Så nu lever den här 2-åriga flickan tillsammans med sin mormor i den här byn. Och det är en väldigt fattig by. Så den här prickan hon har på kroppen, det är en hudsjukdom som hon har fått till följd av undernäring.